Ready to race? Där är vi där, man ska ha en stopp och full. Sen har vi då Anton Karlsson på en fjärde. Då ska vi se, här kommer då Andreas Lerien. Oj, laddan på. Och kommer långt ut och fram, och far och ha. Det kan nå dina fall, gud, kan ha sinnet av det här. Här kommer Jonas Jonsson. Jonas Jonsson är över staden. Marken är på en andra plats, på tredje plats så har vi då Andreas Lerien och Anton Karlsson hålls fortfarande på en fjärde plats. Och jo, men Jonas Jonsson låg trea förra varvet i den här positionen. Nej, han är inte sämre, utan i fall kan hitta på någonting här nu då. Jonas Jonsson ligger långt ut, men ja, ungefär samma spår var för alla de här säkerheterna. Falk på tredje, Anton Karlsson på en fjärde plats.